13,78 handlar om en lastbil. Väger totalt 14,4 ton med 2,1 kubikmeter grus och 19,5 ton med 5,1 kubikmeter grus. Och den skulle vi titta på. Y är lika med KX plus M då. Sen vi skulle svara. När vi är klart med den så svarar vi B. Vi började med A här nu då. Och om man tittar på de två så har vi två punkter egentligen. Så den här är X och den här är Y. Därför det ska vara total vikt som vi ska ha. Sen har vi X där igen och X där igen. Då kan vi räkna K-värde när vi vet att vi har två punkter. Så K-värde är lika med, jag gör så här. Skillnaden mellan Y så har vi 19,5 minus 14,4. Och sen har vi 5, skillnaden mellan. Så 5 mellan x minus 2,1 är lika med. Jag räknar direkt med mina räknare. Pausa och räkna själva också. Så har jag 19,5 minus 14,4 dividerat med 5,1 minus 2,1. Egentligen det var 3, men det är lika bra att ni ser den. 1,7. Så har vi 1,7 där. 1,7. Oj. Och då kan vi läsa ämnet då. Genom att sätta in en av dem. Så har vi. Jag föredrar det enklaste. Så har jag. Tapp en annan penna. Rätt kanske. Så föredrar jag. 14,4. Är lika med K nu då. 1,7 multiplicerar med X som är 2,1 plus M. Som ni ser här. Det är min X, det är min Y. Här är X och här är K. Och vi använder fortfarande. Jag skriver en gång till. Y är lika med KX plus M. Det är den som vi använder. Och då så, 1,7, så tar jag den fram. 1,7 gånger, 1,7 gånger 2,1, så får vi 3,57 här nu då. 3,57 plus m. Är lika med 14,4. Då har jag m nu då. M, alltså den minus den. Så har jag 14,4. 4 minus 3,57. Så har vi, är lika med 10,83. Så egentligen är 10,83. 10,83. Det är egentligen den här som lastbilen väger då. Så om vi skriver nu. Y är lika med 1,7 x plus 10,83. Och då B-frågan är, lastbilen 12,9 ton last kan detta 6,5 kubikmeter grus på en gång. Så om man tittar på 1,7, 1,7, multiplicerar med 6,5. Så får vi, tittar vi där. 1,7 gånger 6,5. Så ser vi att det är 11,5. Alltså
11,5 då. Där. 5 ton egentligen den där. Och det klarar bara 9 ton. För svaret är nej. Alltså den här är B-frågan. Det klarar sig inte. Den här är lastbilens vikt bara. Sätter man in så klarar den bara max 9. Men, så det går inte att sätta in 6,5 kubikmeter grus. Då väger de 11,5 och det är bara 12,9 ton. Så svaret är nej.